Tjena allihopa, ny dag denna lanseringsvecka och idag lanserar jag den nya Zone Ice Pro. Tidigare benämnd som Ice Lite Pro, vi kortar ner namnet lite den här säsongen och kallar den bara Ice Pro. Det här är den absolut lättaste Ice Lite klubban. Kommer i år i 27 flex och kommer i år med Air One-bladet i PP-plast. Riktigt lätt, fin, välbalanserad innebandyklubba där komponenterna har gjorts så lätta som möjligt. Air One-bladet är världens lättaste blad. Ett Tutto Bella Grande-blad som Zone har fått till. Just det här bladet har den här lilla räfflade ytan. Det har inte Air One-bladet, utan det här är bara ett prov. Nej, den här är vi riktigt nöjda med. Den kommer in i lager 6 september och alla ni som förbeställer innan 1 september får den här dealen 500 kronor att handla för på hemsidan. Och de 500 kronorna kan man använda till precis vad som helst. Rabatterade produkter, klubbshop, ja, you name it. Du kan använda pengarna till det. Så, det var det. Det var dagens nyhet. Imorgon är det onsdag och då kommer jag släppa 3 nyheter på en och samma gång. Vi ses imorgon.